Hemsidan jesus.se syftar till att sälja in myten om Jesus gudomlighet. Och för att vara riktigt övertygande så väljer man att berätta om folk som har råkat ut för olyckor och sen klarat sig till synes mot alla odds. Till exempel blev Vendela överkörd av en traktor. Ambulanspersonalen lät hälsa att hon skulle dö, men så bad hon till Jesus och blev frisk igen. Och det är väl märkligt hur det är med gudomliga väsen att de inte kan träda in och avstyra olyckor. De kan bara göra små justeringar. Och ofta är de justeringarna av en sån karaktär att sjukvården ändå hade gjort dem. Ett klassiskt exempel är påven Johannes Paulus den andre som blev skjuten. Vår fru av Fatima skickades, inte för att förhindra skotten utan för att styra undan dem så att han skulle överleva. I själva verket så är det inte bara så att mirakel faktiskt inte sker. Orsak och verkan gäller även i de situationer där vi tycker att det är konstigt eller osannolikt. Det är dessutom så att vi egentligen inte vet huruvida det är Jesus eller Fatima som begår de här miraklerna. Det säger nämligen bara någonting om vad den som råkar ut för de här händelserna faktiskt tror på. Det finns ingen som helst kvalitetskontroll.